treåriga Storna och Margaretas tidiga unga serie till nio teaser. Och jag misstänker att det var en ganska häftig upplevelse, eller? Ja, och fick ju bra info innan där att det var första gången rycktussa, men behövde alla använda dem, utan hon kändes väldigt bra där, och när vi sen kom till ledningen genom sista svängen där så kändes det väldigt bra. Ja, men växlar ju ner dem enkelt, får man säga så. Ja, det är populärt nu att man ska ta det lugnt när man styr på långsidan. Men jag tyckte jag hade så fint drag i hästen, och jag ville liksom utnyttja det och inte ta det lugnt i de svängen där. Det kändes också som att hon skulle bli gynnad av att komma ner lite grann där. Så att, men hon var som sagt väldigt snabb, och pratade och sa innan att det här förlorar du inte. Så att han hade klart för sig. Och ingen av sönerna som ville köra pappas häst? Nej, det är för jävligt. Vet du. De har fått så mycket bra styrning nu så att pappa räcker inte längre. Men det var ju kul att Anders här som har klart för sig fick vinna. Jag minns faktiskt hästen som var mamma också. Så att, det var väldigt kul. Stort grattis, Rickard. Stort tack. Mattias. Han var det så... Oh, jävlar. Nu ska vi se. Det är så mycket priser här så att vi räddade det mesta. Men var det så, Mattias? Farsans häst och ingen av sönerna kör. Nej, tydligen då, men ja, nej, det var ju jättekul där. Du var ju med i Sovalla TV inför, och du hade ju lite på känna att det skulle komma en bra insats. Ja, hon spurtade jättevass senast i skymundan då, och ja, hon har ju visat att hon är vass hästen helt enkelt. Så när hon fick så här fint lopp då, ja, växlade hon ner. Vad säger han nu, farsan? Ja, hon var så nöjd. Det tror jag verkligen. Stort grattis till det här. Tack.